Välkommen till en ny film. Idag ska vi köra en liten specialare. Det blir ju lite enformigt ibland kanske med alla huggvideos. Så att vi ska köra lite special här nu framöver tänker vi, så fort vi får chansen. Så idag ska vi göra en för oss ganska vanlig grej. Vi ska flytta kojan vidare till ett nytt objekt. Nu är vi på ett ställe där SCA har väldigt mycket egen skog. Så vi har väl ungefär 10 olika objekt som vi kallar det. Efter vägen då. Så vi har börjat längst in och så liksom flyttar man sig utåt. Och nu ska vi då larvflytta och så kopplar vi med kojan och far vidare. Så det är väl inget mer speciellt än så egentligen, men det blir lite annat. Så det jag ska börja med att göra nu är att käka lunch. Det kanske ni slipper se. Och sen packa ihop kojan. Då kan jag passa på att visa lite hur det ser ut nu efter ungefär 2,5 år som vi har haft den. Och så larvar vi vidare till nästa ställe och packar upp den där. Och så kan jag väl under tiden berätta lite vad som är viktigt att tänka på kanske vid såna här grejer. Sådär, fikadelen är egentligen väldigt enkel att packa ihop. Man snör bara allt löst hit så att det inte far runt. Alla skåp ska plopparna vara inne på. Då går det inte att öppna. Kyl och frys stängd. Kaffemaskinen står faktiskt kvar här, så det är ingen fara. Sen kan man bara kolla i sovrummet så att tvn är uppvikt och så att det inte ligger något löst. Toaletten bakom filmmannen är bara att lägga ner tvålen. Sen stänger vi vattnet när vi kommer in i repdelen. Så att vi hoppar till repdelen. Det är lite mer att packa ihop där. Repdelen är egentligen samma princip. Nu är det så lite vatten kvar här så att man behöver inte stänga locket. Annars så får man ta lös slangen och stänga locket. Men här stänger man vattnet så kommer inget där. Och så handlar det bara om att... Nu har vi servat lite så att då brukar vi bara lägga in verktygen så får de tina upp och torka lite. Så tar vi nu och torkar rent verktygen, lägger dem där de ska vara. Och så kan jag fortsätta packa ihop sen. Ja, snabbstädat. Gör ganska mycket för intrycket. Sen kan jag väl erkänna, ni ser här till exempel. Har ju inte packat ihop, det här är ju fett. Det är för att Komatsu kommer på måndag och då ska vi ha service. Och då ska vi passa på att byta lite centralsmörjningsnipplar som de har med sig. Och då är det inte värt att... Det är fredag idag så det är inte värt att torka rent och så skita ner på måndag. Så det är en liten fuskis, men så är det i verkligheten. Vi är faktiskt nöjd med hur vi har lyckats behålla skicket. Som jag sa i början har vi haft kojan i typ 2,5 år. Det mesta är väl så likt ni som var med i början på filmen när vi fixade till den. Här är dock nytt tror jag. Vi har gjort en liten låda här där vi kan ha förvaring. Vi fick inte plats med allting. Och så vill vi inte ha det ute i sidofacken för det blåser in damm och snö och skit. Så det är väl en liten grej vi har gjort som inte har varit med på film. Den här fastspänd och så har vi låst igen alla lådor. Annars åker de ut när man flyttar. Lagt ner allting här i så att det är stumt. Stängt vattnet. Sen är det klart. Det är inget mer som behöver göras. Här har vi då fjärrkontrollen för själva kojan. Så jag tänkte att vi kopplar på kojan. Jag tror att Alexander är här ute och skotar faktiskt. Vi kan få se lite. För ovanlighetens skull så kör Alexander skotar idag. Jag brukar vara låsa så att det inte ska råka åka upp någon dörr eller så. Sen är det ju ganska enkelt. Här sitter ju då låset för allt det här. Så att nu är det uppe så då kan jag hänga upp stegen, skjuta in bron och så låser vi igen allt.
har ju backkamera in i hytten så jag kan ju kolla ganska bra. Så jag styr kojan, hakar på den, sen får jag gå ut och sätta i tappen bara. Och så är ju här kan man ju styra boggnivelleringen, så man kan ju sänka kojan så här. Dock så vill man ju ha den ganska hög när man ska dra den. Så jag brukar hissa upp max på båda sidor och så sänker jag lite grann. För då får du lite stötdämpning i cylindrarna. Så den går lite mjukare. Så vi hoppar in och så far vi. Jäkligt smidigt. Det där var alltså kameran jag pratade om i skördarvideon när vi berättade om vad vi hade gjort om. Så den är alltså riktad rätt ner här. Mycket bra grej. Annars får man springa ut och in. Det som kan vara lite svårt är att se höjden på kojan. Men nu hade jag ju Hugo som filmar då. Annars kanske man får backa så man är nära och så får man gå ut en gång då. Men nu är kojan kopplad och klar. Vi tar med oss farmaren och så kör vi vidare mot nästa post. Sådär då är vi på rull. Det är ju ganska viktigt tycker jag när man har såna här många objekt. Alltså det är väldigt tacksamt att få flytta in efter en väg och så kan man bara flytta vidare. Man förlorar ju väldigt mycket annars i stillestånd när man ska vänta på trailer och liknande. Så att det är väldigt tacksamt att kunna bara ta skördaren, kojan och fara. Dock så får man ju ändå tänka till med liksom logistiken för att få det effektivt. Till exempel i morse då, så flyttade Alexander hit med skotaren. Han larvar från ett ställe till ett annat. Och nu flyttar jag vidare. Så att det gäller att tänka till då, så att man kan skjutsa om bilarna, hjälpas åt. Ska man gå en 30-40 minuter så försvinner det mycket tid. Även om det kanske kan vara lite hälsosamt ibland. Men det är väldigt viktigt liksom att tänka på att få det så effektivt som möjligt. Och till exempel nu då så är det ju fredag eftermiddag. Men jag väljer ändå liksom att flytta och göra klart så att på måndag morgon är det redo att börja hugga.
Annars så förlorar man ganska mycket liksom. Man kommer hit vid 5 på måndag, ska varmköra, packa ihop kojan. Det går snabbt bort en 2-2,5 timme. Så det gäller att vara lite smart och planera. Och det är även därför vi har byggt den här farmaren som ni ser att jag bär runt. Det är för att om det är liksom en gallring som är stor så kan det ju vara så att det är en lång basväg in till exempel. Väldigt onödigt att behöva larva ut med skördan vid skiftbyte. Då kan man ha med sig den här och så stödtankar man en gång när man passerar. Så man har den som inne på någon huvudbasväg i gallringen till exempel. Då sparar man ganska mycket tid vid skiftbytet. Och så räcker den ju hela veckan då, för man behöver inte tanka fullt. På en Komatsu så räcker ju, beroende på skog, tanken nästan till 2 skift. Beroende på, ibland gör den det, ibland inte. Men då kan det vara värt att tanka en 100. Så att den här farmaren tror jag ska löna sig ganska fort. Det är min förhoppning i alla fall. Och så sen är den väldigt enkel att bygga tillbaka till en skotarfarmare. Det här är liksom en extra bygel vi har bultat på och svetsat dit. Så egentligen så är det bara 4 bultar så kan du sätta tillbaka original då. Och när vi ändå är inne på det spåret så kan vi surra lite om samarbetspartner i den här videon. Det är för ni som har hängt med ett tag, inte första gången och förhoppningsvis inte sista gången heller, som jag samarbetar med SE Skogsentreprenörerna. Det är en medlemsägd organisation för vad man kan kalla det branschorganisation egentligen. De riktar sig till skogsfolk, sådana som jag. Och det är liksom en organisation som kan hjälpa till med det mesta. De är även väldigt duktiga på att göra reportage, nyheter, viktiga händelser i branschen. Samt så kan man få rådgivning, man kan certifiera sig där. Och så kanske bäst av allting så jobbar de fram det här dieselindexet då. Och även andra index. De jobbar med lite reservdelar och sånt där. Så det är helt enkelt en väldigt bra grej att vara medlem där. Man får mycket för pengarna tycker jag. Så det är roligt att vi fortsätter att samarbeta med lite inslag i de här videosarna. Nu ska vi se så jag inte kör över kameramannen. Vi snabbspolar lite så åker vi vidare. Nu flyttar vi vidare. Vi ser att jag har ställt min bil här i morse. Så hade inte Hugo varit här hade jag inte behövt gå så långt ändå. För skördan stod nämligen här. Ni kanske såg hygget vi passerade. Där högg jag i morse då. Så jag larvade egentligen tillbaka för att hämta kojan. För det fanns inget bra ställe att ha den vid den där minislutavverkningen. Det var bara på 2 hektar så det var... Man klarar sig på en tank så att säga. Kan du lyfta på tappen? Kan du dra ur tappen? Ja.
Sådär då är vi framme på nästa ställe. Eller nästan, det är lite irriterande. Det är väldigt få ställen man kan ställa en koja på. Så att det är en bit fram till gallringen. Men man får ta bästa möjliga plats som finns. Tyvärr lite ont om dem som sagt. Men då är det bra att ha den där farmaren som jag pratade om i videon. Och nu är det ju helg, så då behåller vi kojan så här låst. Annars kanske man hade packat upp den och dragit ut broarna och sådär. Men på helgen brukar vi låsa igen allting. Så blir det liksom dels smidigare om man ska köra förbi och så lite säkrare också. Och är det någon som vill sno något så håller vi till i Skåne. Roaring through the pines so tall, steel giants answering nature's call.